Programmet om femdagarsgolfens finaldag presenteras av Värmlandstrafik, Värmdal och Traktorservice, CO Värme, RZ-gruppen, Golfstore och Karlstads Golfklubb. Ja, hur var veckan var det? Väldigt bra. Lite regnigt i början, men det klarnar upp desto mer och spelet blir bättre. Ja, spelet blir bättre efterhand, eller? Ja, det tycker jag. Hur ser de dagen här då? Ja, jag hoppas att den ska bli suverän. Fick ju börja med ett par nu, så att nu spinner jag vidare på den partrenden, hoppas jag. Varning för snabba griner, sägs det? Ja, men det är ingenting som skrämmer. Nej, nej. Vad säger du, Rove? Ja, jag har kört två bra ronder under veckan och så två mindre bra. Men det räckte ju. Börja med en dubbel här och det, den caddy jag gjort redan mina klubbor, det var inte riktigt bra. Två bra, två dåliga. Det har varit banor som har passat det sämre, eller? Ja, Kil passar ju ingen egentligen. Men det lyckas jag ändå göra 71. Men det var ju väldigt svårt uppsatt och regn i 12 hål. Så att, jag får vara nöjd med 71 där. Så är de banans bekastenhet här ute idag då? Ja, här är, jag tycker att Karlstad tillhör ju de mest välskötta i alla fall i Värmland. Thomas, vad säger du om din vecka? Ja, den har varit bra. Började mycket bra med tre stycken 75-er. Jag fick väl en sämre på Hammarö och en 81, men det är helt okej. Okay. Jag är här i final, så det är som är målet. Det kraftfulla som tog lite stopp efter tre dagar. En gruvlar väl för mycket att en bara ville gå vidare och komma hit i finalen, så låser det sig väl lite. Så är det ju bara ibland. Men nu är vi här och nu ska vi göra det bästa av detta idag. Kom det så att du ville spela fem dagar? Jag hade ju hört många som hade spelat det tidigare och de har tyckt att det har varit en bra tävling. Så får man spela många banor på få dagar så... Det gäller att vara beredd när anmälan går igång, så att då är det bra bredband. Precis, jag var lite sen men det gick bra ändå. Jag spelar i fem dagars för att pappa har tjatat i många år om att det är en fin tävling. Så att det är tredje året jag spelar, första gången jag är i final. Hur har veckan varit bättre än tidigare då? Ja, alltså första året fick jag bryta på grund av sjukdom då, men förra året så gick allt som inte fick hända, hände på golfbanan kan man säga. Men i år har jag spelat bättre, det har jag gjort. Vad säger du om banan då? Ja, den här banan är kalasfin. Jag har aldrig spelat den innan, bara gått caddy då. Så att, helt fantastiskt att få spela själv. Här ute, hur går det? Strålande. Det är jättefina förutsättningar. Så svingen är ju toppenbra. Så att, det här ska nog gå bra. Brutal tvåputt här. Då har du väldigt, väldigt längdkänsla där. Ja, det var nog bara tur det. Men jag tar den tvåputten varenda dag. Så att, det var roligt. Veckan då, hur har den varit? Bra förutom i Arvika. Då var det svårt. Vad vädret eller vad brudrar på tror du? Nej, det var svingen. Då var den inte bra. Och nu är han tillbaka? Nu är han tillbaka. Sofia Strindholm, klubbchef, ny för i år. Stämmer bra, sen 1 april. Kan du berätta lite grann om din bakgrund? Du spelar golf, du har gått hela vägen. Ja, men det har jag. Jag började som golfspelare vid 7 års ålder. Sen dess så fastnade jag ganska tidigt men höll på med många idrotter. Men golfen föll sig naturligt. Så jag var professionell i 10 år. Efter det så kände jag att nej, det var dags för familj och vidare. Och då var det naturliga vägen att bli tränare. Så jag var tränare i 2 år. Sen under mammaledigheten där med andra barnen så fick jag chansen att bli kanslichef. Och där och då tyckte jag att det var ett fantastiskt roligt steg. Jag har alltid gillat utmaningar och vill vidare. Och när jag satt som kanslichef så kände jag ganska snart att jag vill hamna i en ledande position. För jag brinner för utvecklingen. Så nu är jag klubbchef på Karlstad Golfklubb.
Kom in här och jag som har sett den här banan förändras genom åren här. Det har fått till en väldigt, väldigt fin finish. Vad tänker du om anläggningen? Jag tycker att det är vår styrka är ju att vi har en ganska komplett anläggning med en fin bana och vi bygger mycket på kvalitet och service. Det är våra ledord i verksamheten, så att det är någonting jag är mycket stolt för. Något speciellt som du vill addera till det här nu då när du är ny här? Jo, men det är det ju alltid. Man har ju drömmar och visioner, men det ska ju gå hand i hand med även våra medlemmar, deras drömmar och visioner. Så nu i startskedet så är det viktigast för mig att egentligen kartlägga vår plattform. Vad är det vi vill och vart ska vi? Så jag har ju drömmar, men jag vill ju uppfylla alla andras drömmar. Mm. Ungdomsverksamheten fungerar bra också, har jag förstått? Otroligt bra. Vi ser ju hela Golfsverige har ju problem med tillväxten, så det var ett strategiskt beslut vi gjorde förra året att tillsätta en ny verksamhetsplan på ungdomssidan. Och den är i bruk nu och det är fantastiskt att se alla små barn och med deras anhöriga vara här på golfklubben. Tävlingsverksamheten då? Ja, den är ju stor. Framförallt den här tiden på året så är det väldigt mycket tävlingar. Och det tillhör ju själva mötesplatsen. En av de styrken som golfen har är att vi kan tävla på samma nivå fast vi har olika förutsättningar. Och så har ni ju elitsidan också då som haft stora framgångar de senaste åren. Ja, men det blir ju det. Vi bygger ju på bredden och då kommer spetsen lite grann utav sig själv. Och sen har de förutsättningarna att lyckas på Karlstad. Du sitter här om 2-3 år, vad är det då jag ville genomföra på banan som du känner nu att det här kommer nog att passa i framtiden? Jag vill att vi ska vara en attraktiv mötesplats och golfen är ju såklart grunden och det vi säljer, men jag vill att man ska kunna verka och må bra på Karlstad Golfklubb. Du hamnade i ett hinder och ändå så löste du det här. Ja, men det var bara tur. Det var 190 meter till flagg och jag tog en spoon, smällde upp den, hade tur med putten. Så det var bara tur egentligen. Har du haft fler sådana slag under dagen? Nej, det har bara varit 3 hål än så länge. Så att, men det var par, bogey, par blivit än så länge, så det var okej. Mm. Visby då, Gotland, finns det mycket golfbanor där? Ja, vi har 5 18-hålsbanor. Visby GK har varit rankad som nummer 2 i Sverige och de är nere på 8:e plats någonting, så det är en fantastiskt fint bana och de har spelat Gotland runt på den, men det är första gången jag är med nu här i 5 dagars golfen i Värmland, så jag har aldrig spelat de här banorna. Vad säger du om banan här då? Helt fantastiskt fin än så länge. Hur ser din vecka sett ut? Ja, jag har varit sjuk hela veckan, så jag har haft feber och hosta och mansförkylning, allvarliga saker, vet du. Så gått som i tucken, nu vet jag egentligen inte hur jag hamnar här, men nu är jag här. Du är bland de runt 10:e plats här. Något sånt. Vad hade du för mål när du drog igång? Ha roligt, absolut. Bara roligt. Komma till finalen är roligt, liksom. Så nu är en bonus? Ja, absolut. Nu kör vi på. Mm. Hur har du haft den veckan? Det har varit bra, det har varit tufft men kul. Haugård GK, vart ligger det i Norge? Det är norra Oslo, är det. Tidigare medlemmar i Karlstad sedan 4-5 år. Hur kommer det sig att du är med på 5 dagars eller någonting du väntar på varje år? Ja, det är en tradition som det har blivit att spela här med kompisar. Så jag släpar med lite norska kompisar också nu så att det kommer fler hit. Du har en historia här på Karlstad Golfklubb. Jajamensan, jag började spela här 1967. Så mina gamla hemmatrakter. Ja, vad säger du om utvecklingen av banan? Mycket bra. Den har verkligen utvecklats på ett väldigt bra sätt, det måste jag säga. Det är trevligt att vara här. Vad säger du om veckans spel för din del då? Ja, jag är glad att vara här. Fan, jag får spela på fredagen. Det är vår målsättning. Och sen ligger jag bra till ändå hittills. Jag frågade om grinerna förut och sa att de är ganska snabba, va? Men du svarar med ganska rapter. Grinerna är snabba, jättebra. Fast jag hittar ju inte puttningen än. Det kommer. Du sa på inplaceringen? Ja, det var lite tufft i början. Ja, jag startade väl lite trögt tycker jag de första 3 dagarna. Hämtade hem den ganska ordentligt på Hammarö då. Och sköt en 74 brutto då. Så då kände jag att då hann jag ju
kom jag upp ganska snabbt i listan också. Så där kände jag att jag spelade bra och hittade spelet. Gjorde jag. Så det var kul. Hur kom det sig att du hittade spel ut på Hammarö då? Passar banan dig eller? Ja, men det tror jag. Den passar mig mer. Och jag får jobba mer med längre järn kanske. Jag slår inte drive till exempel eller på alla hål. Jag har slagit kanske 3 drives där. Och sen har jag stått och slagit järn och hybrid. Och fått tillbaka grundsvingen lite mer att hitta bra bollträff då. För jag har ju legat utanför i finklippta på de andra 3 dagarna. Så jag har inte legat på fairway då, utan nu fick jag ligga på fairway. Så att det blir lite lättare att träffa pinnarna. Kom det så att du anmälde dig 5 dagar? Det var en slump för 2012 där i hösten då. Då mina vänner sa att jag tycker du ska åka till Värmland och spela 5 dagar. Så anmälde jag mig och var med 2013 och vann som första kvinna i A-klassen. Och sen efter det så kände jag bara hela atmosfären. Jag tyckte det var roligt att komma hit. Det var så bra arrangerat. Alla var så positivt inställda till det och hade gemensamma nämnare. Så då blev det att du kommer tillbaka för du vill tillbaka. För det är roligt att vara här. Vad säger du om banan då? Fantastiskt skick. Snabba griner gillar jag. Lite tuffa pinplaceringar i början, men det ska vara det på en final då, tycker jag. Ja, det har varit ganska bra. Spela stabilt, spela järn. Och gjort massa par, sen har jag inte gjort några birdies direkt, men ja, spelar bra. Den här banan Karlstad är ju lite längre kanske, ja, inte Hammarö är ju lång också, men längre än en del andra av dem. Ja, det kan vara så, men det ska löna sig längden att spela igen. Vad såg du komma här? Är det som att lägga karbonpapper på ledartavlan från förra året? Här? Ja, inte riktigt. Där är ledarbollen. Ja, men du har varit med i täten i alla fall återigen. Ja, det har varit. Vad säger du om dagarna som har varit här då? Ja, trevligt. Jättetrevligt. Samma som förra året. Jättefina banor. Och trevliga människor. Vad säger du här då? Ja, väldigt hygglig folk spelar med. Väldigt fin uke. Du har spelat bra återigen här. Ja, jag ser ut som det passar mig. Spelar 5 dagar. Så, ja. Hur har du med här? Vad säger du om att prova lite andra banor i Värmland? Ja, det är alltid trevligt. Sen är det fin och törr och det är ju perfekt allting. Och bra människor och trevliga människor, så det är bra. Hur har veckan varit för dig då? Ja, stabil hittills, men idag är det väl lite ner än så länge då, men det är många hål kvar. Hur ser tränarna ut? Alltså trenderna är lite olika, det är vad man känner, vad man vill ha på sig eller på golfbanan. Mycket färg, mycket mönster kommer det. Gärna lite slimmat nu för tiden, man vill ha lite smalare byxa än den här vida. Men det finns allt för alla, kan man säga. Det ska skönt ha på sig på rundan också. Absolut, mycket funktion är bra. Så det andas bra när man är ute och spelar. Och bra regnkläder, även bra kläder för om det är varmt ute och så här. Så att, ja, det ska andas bra. Oturen var framme förut och det kom ett riktigt skyfall och det gäller att hålla sig själv torr och hålla sina grejer torr. Ja, absolut. Då är det bra att man har något tunt på sig, gärna funktion, så att man snabbt kan få på sig en jacka eller en vindjacka. I det här fallet då en väldigt bra regnjacka. Och sen när solen tittar fram som man gör nu, så ska det vara sånt tunt material i den funktionströjan under så den torkar nästan på plats. För bomull är inte så bra i det läget. Då får man gå och vara blöt ett tag. Måste ju säga, händer, grepp och den här biten också är ju också viktigt att hålla torrt. Absolut, då är det alltid bra att ha med sig någon form av en handduk. Mikrofiber är ju väldigt bra. Det kan man ha, man kan alltid se till att man har någon torr handske med sig. En del har torra handdukar hängandes under paraplyet som man hela tiden kan torka av grepp eller handskar eller så här. Jag såg någon som hade handske på bägge händerna. Absolut, det är många som har det. De tycker att de har fått mycket bättre grepp. Hur har veckan varit? Upp och ner. Första dagen, katastrof. Men sen så började jag spela väldigt stabilt resten 3 dagarna. Så det är därför jag är här. Vad var det som hände så att du hittade spelet då? Nej, jag hamnade väl så pass långt ner första dagen där. Så jag gav väl upp i stort sett. Så då tänkte jag, då spelar jag mina 3 dagar ut och har roligt. Och så slappnar av bara. Så ramlar poängen in. Tuffa hål här när det har varit med mycket vatten här. Ja, det har varit jobbigt nu. Allt blir blött så man fokuserar ju mest på att hålla grejerna torra än själva spelet. Men nu verkar det släppa igen så nu får paren trilla in. Målet var att ta sig till final.
Det var det, det var det. Och nu ska jag bara njuta. Lennart här då, vad säger du om din vecka? Ja, det är väl ganska lik Linus faktiskt. Börja illa hemma på Hammarö och sen så blir det bättre och bättre. Det är bara lite, det var de sista åren på Arvika, dag 4 som annars hade jag varit lite klarare i final. Nu kom ju både Linus och jag med på ett nötskal här lite grann. Så, nej, vi är nöjda att vara här. Känner du press på hemmabanan eller? Jag vet inte. Det funkar inte helt enkelt. Vad ser du om banan här då i Karlstad? Ja, det är fint. Snabba griner. Lite otäck flaggplaceringen var det på gulslinga i alla fall. Så. Men det ska ju vara så. Det är ju finalspel. Mm, Greta, hur har du haft det under veckan? Bra faktiskt. Det har gått bra fram till nu, kan jag säga. Första gången du är med i 5 dagar? Nej, jag har varit med 6-7 gånger. Så. Och i final har jag väl varit kanske 4 eller 5. Jag kommer inte ihåg. Vad är det som gör att du vill vara med i 5 dagar varje år? Tycker att det är ett mål på säsongen. Tycker det är trevligt. Träffa nya människor. Och banorna är oftast väldigt bra. Alla har gjort sitt jättefint jobb ute på klubbarna. Ja, jag kan väl säga så. Det är en väldigt rolig tävling. Och så träffar man med nytt folk, ja, som sagt. Hur har det gått i veckan? Det har gått ganska bra utan på Hammarö, ja. Men annars har det gått bra. Vann i Arvika. Och vann närmast hål i Kil, så jag är nöjd. Ja, det har varit en fin vecka. Det är fjärde gången jag är med. Fjärde finalen. Idag är det inte så bra, men det är en fantastisk fin uke. Det är, har blivit ett fast inslag i vår sommar. Vad ser du om banan då? Fantastiska banor. Väldigt fina banor. Karin, hur har veckan varit? Det har varit spännande. Ups and downs. Positivt, negativt, men roligt. Mm, satt ni några mål innan ni började? Vi ville komma till finalen, nu är vi här idag, så det känns bra. Känns hur är banan tycker du? Ja, den är fin. Den är fin. Spelet vill du ha lite bättre kanske? Ja, väldigt mycket bättre, tack. Om du kan ge mig det så är jag väldigt nöjd. Ja, jag är med. Och vi kör hårt nu, vet du. Vi har ju två runder kvar, så att vi kommer att satsa hårt här. Är ni irriterade på varandra någon gång? Ytterst sällan. Där var vi en gång för 3 år sedan och då sa Karin till mig att jag kliver av banan om du fortsätter och då har jag gett mig. Vad tycker du om veckan annars då? Vart jättebra. Vart fantastiskt bra. Har du satt för några mål? Har ni satt några mål för veckan eller på något sätt? Eller är det finalspel? Eller? Nej, men det var finalspelet. Det var 3 gånger gilt och sen ger vi oss. Så att så känns det. Hur har ni haft på banan? Bra. Alltså i stort sett har vi haft det bra. Och målet var finalen. Ja, det är så. Vi räddar varandra. När vi ligger i skogen får vi ut på banan igen. Så är det. Första gången ni spelar? 50 gånger tror jag det är. Och första gången var i final. Så nu är vi i final igen. Så att det gäller att hålla mod. Hur kommer det så att ni kommer tillbaka år efter år då? Vi tycker att det är trevligt att vara med här. Absolut. Trevliga människor att träffa lite nytt folk och så. Så att det, och många kommer ju tillbaka som man har träffat tidigare. Va? Så att det är många grejer som gör att vi och kommer tillbaka. Ja, om veckan har det varit jämnt bra spel. Ja, det är första gången ni spelade? Tredje gången. Ja, så nu lyckas vi med final. Så nu är målsättningen att bli bästa norske par. Då. Golfen är inte riktigt lika stor i Norge som i Sverige. Nej, det kan du se. Det är Mats och Carello som gäller i Norge. Ja, det är det. Ja, det är bra. Ja, bra slag. Första gången ni spelar? Det är tredje gången vi spelar. Varför kommer ni hit varje gång? Tycker ni är något speciellt med det? Fantastiska arrangemang och kjempefina banor. Hur har det gått då? Nå rakker jag akkurat ketten, det är bra. Så jag är förnöjd med det. Hade ni för något mål då när ni kom hit? Det var att komma till finalen, det var målet vårt. Och så får det gå som det går efterpå. Det viktigaste är att få spilla och mycket hyggliga människor att gå samman. Mm. Hur har ni haft det en vecka? Bra. Rätt bra i alla fall. Ja, vi får ta det som det är. Har ni några mål med veckan eller? Ja, det går till final. Och den är klara? Ja, för 18:e året. Ja, 18:e året. Hur kommer det sig att ni har fortsatt år efter år? Vi var med från start, så jag spelade 21:a året i år.
Bästa placering? Tvåa. Och du har ni spelat par hela tiden? Nej, jag spelar A-klassen och B-klassen. Jag tror jag blev trea ett år. Mm. Man är det, kommer jag inte ihåg. Det är många år sedan. Ja, och här då, är det eran första eller vilken gång i ordningen? Nej, tredje som par, och sen har jag spelat C-klass en gång för 4 år sedan. Då. Så att, hur har ni haft den veckan? Blandat får vi väl säga. Vi har kämpat hårt. Det har varit inga gratispoäng, inga puttar som går i. Inga, ja. Det har varit jobbigt. Men vi hade som mål att klara övre tredjedelen. Men så klarar vi övre fjärdedelen. Så att, vad säger du? Ja, men det är väl ungefär detsamma. Vi hade inga sådana höga mål att vi skulle till final, utan det skulle bli topp 75 tror jag. Vi pratar på. Och det har vi ju nått. Tittar ni snett på varandra om den ena slår ut bollen i skogen? Aldrig. Nej, aldrig. Oj! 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 Det var tur. Många spelare på banan idag. Ja, du. Vad kan det vara? 200 plus ungefär är det. Och det är ju då fördelat på 4 klasser. 3 singel och 1 parklass. Det är ju fantastiskt att det kan flyta som det gör. Hur mycket planering krävs det inför den här finaldagen som är idag? Ja, det är ju drygt 20:e året vi gör det, så det är ju same procedure mycket. Men jag kan väl nämna att i år är första gången som vårt datasystem GIT har fungerat fullt ut efter 20 år. Så den är lite udda som tävling. I och med att vi gör ju lite annorlunda i det här att vi väver in parklassen i singelklassen. Banan är ett jättefint trick. Ja, den har nog aldrig varit så. Till och med Janne håller med om att den har nog inte varit så fin som den är idag. Och han har verkligen putsat på den så att han har gått och hotat med att det ska vara värre än Brohoff. Det är greenkeepern du pratar om. Ja, det är våran greenkeeper. De gör ett otroligt jobb alltså. Så att jag tycker vi lyfter banan år från år nu. Just mycket på finish. Ni fick ju ta ner farten nästan, hastigheten på grillarna va? Ja, lite. Vi fick ju, några flaggor fick vi faktiskt flytta i morse. För vi insåg att det här kommer inte att gå. De kommer att hamna i diken och allt möjligt. Så det. Men det är inte det är ingen som har klagat, så att jag tror det varit rätt. Klubben i sig då, 2016, vad säger du? Ja, vi växer ju fortfarande. Och en grej som är intressant är att våra medelålder sjunker. Vi har ju legat runt 53-54 år och nu är vi under 50. Och det betyder ju inte bara att de äldre försvinner utan även att det kommer in mycket yngre. Så vi ökar ju på den juniorsidan. Och det hänger ihop med den satsning vi har gjort också. Så vi har drygt 200 juniorer i, jag ska inte säga åtgärder, men i träning. Och det är alltid från golfkul till de här som är riktigt professionella som juniorer. Golfen var ju på lite nedgång, men runt 2013 där så vände det. Det är naturligtvis inte alla klubbar har vänt för, men ni har haft en bra medlemsutveckling på samma gång som golfen har fått, ja, ett större intresse igen. Det stämmer. Vi följer kanske inte riktigt, men hela golfsverige tror jag känner en medvind idag. Så att intresset för golf ökar. Det är mycket yngre som kommer och det är positivt. Kan ha att göra med tv, satsa mer på golf, visa mer golf. Jag tror det är viktigt. Framtiden för golfen då, och Karlstad golfklubb framförallt här då, framöver? Gör vi saker och ting rätt, fortsätter att göra rätt, så känns det positivt. Banan förbättras och vi blir bättre på det vi gör i träning och hantera. Så det är ett jättejobb, men jag tror att vi har en väldigt positiv framtid. Komplett anläggning här. Ja, det är, om du tänker att du kommer med bilen och parkerar, du kan ju nästan ramla ur bilen och så är du ju på tee eller på ranchen eller på övningsområdet. Allt är nära.
Så att du behöver inte springa omkring och leta faciliteten. Utan, och kommer du efter 9 hål så är du, kan du kliva ut på 9 hål till utan att förhäva det. Så det. Layouten är väldigt genomtänkt. Det är någon som har tänkt långt tillbaka. Och det är vi tacksamma för. Programmet om femdagarsgolfens finaldag presenteras av Värmlandstrafik, Värmdal och Traktorservice, CO Värme, RZ-gruppen, Golfstore och Karlstads Golfklubb.